Har du någonsin tänkt på att havet är fullt med skräp? Vi människor har slängt det där. Nu måste vi rätta till det igen. Vår idé är att vi ska rengöra havet från skräp. Vår robot hämtar stora skräpbitar med sin mun och filtret filtrerar bort mikroplaster. Dessa syns inte så bra, men de förstör vår planet. Tid att se hur vi kan förändra vår värld. En lösning kan vara vår uppfinning. Vi har under arbetets gång utvecklat gott samarbete och lärt oss om olika program och används för att styra vår robot. Hej då!